vad vi har igen som sponsor i årets kock. Det är 33 år. Vi har gjort det nu. Kan du berätta lite vad innebär ert sponsorskap? Ja, det kanske, när jag börjar från början, det mest viktigaste är att Arla har en globalt vision, vad vi säger, okej, vi vill ha hälsa och matinspiration som de två större klossarna, vad vi driver vårt affär framåt. Och titta nu här, vad vi har skapat tillsammans med alla kockarna i Sverige, en matkultur som överstiger även Frankrike eller Italien. Vågar du säga en sån sak? Ja, när Tommy Myllymäki vann guld i den EM för 2 år sedan, tror jag att vi kan säga att vi ligger på toppen i Europa och kanske även i världen. Och det börjar där. Och människor får inspiration från de kockarna att titta på alla TV-program som finns. Och det börjar med den riktiga kockarna. Det är någonting jag tror är otroligt spännande när man säger också hela jury, de bästa kockarna vi har i hela Sverige som ställer sig upp att utvärdera ungdomar och hjälpa dem att komma framåt, skapa nya insikter i mat och matinspiration. Det tricklar ner i restaurangbranschen men dessutom också till konsumenterna, och det är bra affär för alla. Men har du noterat hur väldigt mycket elever det är här idag? Man märker liksom att de är så här, de är inspirerade och de längtar efter att få en dag få stå på den där scenen. Jag har pratat med flera stycken och säger det. Tänk att få vara en av dem som står där framme ändå. Precis. Nej, så det är mat och inspiration. Det är inte bara det mat, men det är också inspiration till branschen. Så vi jobbar rätt mycket med den branschen att skapa också hälsosamma produkterna. Och som sagt, det börjar med kanske den topp som vi säger här idag. Men tänk också på alla människor som jobbar i restaurangerna, på skolorna och förskolorna som har en jättebegränsad budget att lägga mat. Och hur kan vi hjälpa dem med inspiration från den kockarna vi säger idag att lägga en hälsosam mat för våra barn som passar i den kommunala budgeten. Det är också en jätteviktig grej för oss. Men märker ni också där att det har blivit, vad ska man säga, mer inspiration och mer fokus även på de, vad ska man säga, tidigare kanske inte lika uppmärksammade köken? Absolut. Så jag tror att tidigare var det mycket om okay, hur mycket kostar det och vad det är trendigt i andra länderna. Nu driver vi vårt egen inspirationsspår kan man säga i Sverige och även i ja, låt oss säga de mer billiga restauranger talar man mycket mer om ursprung, om renhet av produkterna, renhet i de råvaror man använder. Så det är jätteglädjande måste jag säga. Vad har du för förhoppningar att vi ska se här idag sen presenteras för oss? Har du någon favorit? Nej, jag har ingen favorit. Jag hoppas att den bästa ska vinna. Och det är en svår bedömning. Jag har sett i juryn själv några gånger och det är ett tufft arbete. Och när man ser de personer som har ställt sig upp och hur de har kommit till finalen kan man bara ha respekt för alla som sitter nu i finalen och alla jätteduktiga personer. Jag tror att det där är en jätteviktig poäng också för de som kanske tittar på det för första gången och förstår att i år har varit en otrolig kamp att komma till final. Det är alltid en kamp, men i år har varit extra tufft. Precis. Ja, så det finns delfinaler utom för i landet som bestämmer vem som ska komma till finalen. Och det har varit en otrolig kamp under året att komma in. Så jag skulle nästan säga att alla som står i har en enorm chans att bli vinnare. Jag tror att skillnaden ska bli i poängen ska bli jättelite denna år. Det skulle inte förvåna mig. Du, tack så jättemycket för att vi kunde pratas vid. Vi kommer att ses lite senare. Och nu tillbaka till Anders och Marie då i kök nummer 1. Tack så mycket. Ja, här